inte drafte på han. Ja, ah, jag var tvungen att cykla ifrån han för att jag hade TT-cykel så jag fick ingen draft. Ja, ah, det var jag, så råkade glömma att byta från igår. Ja, jag kör Canyon och disk. MTB som gäller ju. Eller allt då? Jag kommer att köra... Precis, MTB. MTB med disk. Vad ska jag köra? Ja. Annars så kör jag Avenge och S-Works och disk. Det är så lite uppför. BL-13-gänget här. Så är det. Yes, sir. Med mera. Med mera, precis. Är du anmäld i midweek eller? Nej, jag tänkte köra BL. Ja, kung. Oh. Fan, det blir ett bra gäng från ST. I SRT. Men jag får inte köra BL längre. Nej, vad fan. Ja. Oh. Jag har hamnat där. Fan. Mysigt. Det var ganska lite folk anmälda av. Nej, det var det inte. Nej, jag vet inte hur det gick till. Men på något jävla sätt har jag blivit avåkare. Så det ska vara. Ja. Nej, exakt. Ja, jo då. Nej, men det är som du säger. Men det är bara att göra det bästa av det. Okej. Okay. Den landar. Ja. Ja, precis. Ja, det skulle vara kul att veta hur de där gränserna sätts. Det är blåst, Tobbe. Vore det som mig så skulle jag få känna. Nej. Det var det inte. Jag går live. Fan, vad bra det med 2 minuters uppvärmning. Åh. Det brukar gå bra då. Överreklamerat. Jaha, hur gör man det här då? Jag ska anmäla mig A då. Med dig, Janne. Det ska vara nice. Va? Ja. Med Christer, ja. Sorry. Ja, du får gärna. Jag kan hjälpa dig. Hej, för fan. Och lead out. Jag kan hjälpa dig själv. Nej, jag tror jag gör det. Härligt. Det blir en rankingpoäng här. Yes. Jag tänkte det. Hur är det så? Ingen minns en fegis, va? Jag var ju cyklar när jag bytte folla. Såg jag. Johan, ska du med och köra? En annan rosa klädd bredvid oss. Ser du dig, Christer, där står den andra rosa klädd. Ja, vem är det? Då, vilken hjälte det är. Jag ser att du står längst bak i pollen, men vi är inte så många. Nej, exakt. Vad är ni då? Hur långt kör ni? Och jag såg dem anmälde jag. 10 kilometer. Nu lurar jag Risberg och han ska få bra ranking. Slå mig. Sen bytte jag till A. Lauring.
Ska se vad det är. Oh. Är det några power-ups där? Ja, fjäder och arrow. Och på andra är det steamroller. Få upp pulsen lite kanske. 76 är bra. Ja, ah, kör hårt. Samma. Samma. Lycka till, grabs. Go hard, go home. Come on, D. Fialkowski. Fialkowski. Jag är med oss, ja. Har vi kört en 20-del? Inte starta. Fan, vad folk det kom in. Rätt. Jag gillar den här lillbacken. Som där, man. Ja, nu ska jag starta. Det ser scratch, va? Ja. Alltså, jag kör dåligt. Jag vet ingenting, jag bara hänger med. Det var som heter screen för sprinten. Åh, det är in på sprinten och bara fortsätt. Så jag har en till. Det är scratch alltså. Ja, det var ju lång backen då. Ja, jag märkte det. Jag gick åt andra. Fyra backar då. Vart vi av med några i alla fall. Ja. Tvungen att väcka benen lite. Nu är de som får klubbade sälar ett varv till. Kommer trycka i uppförsbacken i högersvängen sen. Det var igår där. Han är ju ung, har bra återhämtning. Nej, vi behöver längre tid på oss. Vi kan skylla på det.
kommer ta fart här snart. Gör det surt för han är uppe tillbaka som jagar. Jag hoppar ur ett tag så kör jag mitt TT och kommer tillbaka. Yes, yes. Jag måste ha musik på nu. Högt som fan. Kör hårt. Jag hörs kör. Kommer en lomhörd broberg. Va? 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 Kör då. Stänger! Ska jag öka? Håll trycket här i svängen. Håll ett tag till så är det tämligen klunga som tappar. Hur många är ni? 80 eller? Nej. 25 som är med i racet. Va? 25 bara. I racet tror jag. Alltså i B-klassen. Ja. Ja. Vi är fler alltså. 37. Ja. Det går lugnt. Ja, det är jag glad för. I B-klassen. Kom igen, Tobbe! B kör som jävla djur. Ja. Han är stark i front där. Jaha. Han har läggat själv ett helt varv. Ja, faktiskt. En kille. Det går ju lugnt. Jag vill att han ska gå och kapp. Men nu är de uppe en helt gäng. Ja. Det är 9 stycken typ. Johan, om du håller undan till högersvängen där, så trycker jag på. Men jag låter alla andra arbeta fram till dess i sådana fall. Välj jag kvar. Ja, han går och ställer av, ja. Grymt, Johan. Det är bra, Johan, du drar ur. 7 sekunder. Om du inte vill gå själv, vill säga. Kan du köra klungspurt här bak? Och du är mutad om du försöker säga någonting. Jag hör inget i alla fall. Ja, ja. 8 sekunder, det är bra. För de andra jaga. Han är ändå inte pratat. Jag går fullt.
är en som har gått lös. Vi får se med. Nej då. Han håller undan. Johan, fortsätta. Vi fick katt och råtta i slutet för de andra. Det är bra, få upp momentum nu. Bra, vad gör. Jag sträcker det ut, kom jag Johan. Kom igen, kom igen, kom igen. Tryck i fatt. Vad har du för power up, Magnus? Aero. Jag kan dra upp till dig. Ja. Ja, tack. Jag måste med backen först. Typ. Det är tungt nu. Stream, Fiklund. Vad säger du? Jag har ingen stream igång. Men Fiklund kör väl av, va? Ja. Streamar inte han? Nej, tyvärr inte. Ja, då är det dumt att leta. Jag tänkte köra på de andra och jaga lite, Tebbe. Ja. En ny kill här. Åh, fy fan. Tappar. Han är så sticky. Han sa ju så sticky bots bakom mig. Han gjorde. Backen, så där. Jag låter dem gå så går jag efter. Du får skriva stopp för det sticker vass. Men det gjorde han i Racing League också. Trist.
Det är nog varför jag är trött efter det går, så jag har inte kommit ner till fiskvacken. Ja, men du hängde på bra i alla fall. Ja, men tänk det var H5 idag. Tänk att vara H5 för att köra mot brokillar. Det är fan värre. Det är våran vardag. Helvete. En myra. Inget tunga. Jag tycker ni har lärt att jag sitter upp. Det är ganska skönt att sitta ner. Ja, bra kört. Ja, fick väl loss lite i alla fall. Ska vi. Alltid nyttigt att ta i lite ifrån. Då är vi aktiva i alla fall som tid. Framåt bara. Ja, Magnus. Ja, Magnus, vi är obokliga och toppvistare. Eller hur? Vi tror att vi är bättre än vad vi är. Ja, nej, det tror jag inte. Vi brukar satsa hem. Prata positivt. Jag menar det. Går ut hårt. Håller det så håller det. Blodsmak.
Ja. Ja, men hur är det här då? När du har... I klosset va? Det är optimist. Nästa lopp kör du själv. Det är plattare. Så det är bara att köra. Är det inte uppför hela vägen? Lite lätt. Jo, men det är platt uppför. Det här var bra. Platt uppför, det gillar vi. Men det är lite träligt med han sägs. Han kör ju sticky walk i Swift Racing League också. Men det är bara gasa. Vi tar den här. Det är spurt nedför. Målgång nedför. Det är bra. Är det målgång nedför här? Jajamän. Det är nedför innan målet i alla fall. Sen vet jag inte om... För det är inte hela varvet. Custom finish. Oj. Man kan säga att det är ju skillnad på, vad heter det? På spurta på stages och kicker biken. Positivt, va? Vad sa du? På ett positivt sätt, eller? Ja. Jag tycker det är lättare att spurta på stagebiken än på kicken. Ja, det var det som jag kände också när jag provade. Att nejol var lättare att kicka på. Den var stabilare. Nu hörs det kanske. Nu hörs det man. Nej, du hörs det. Jag tror inte jag har så länge. Vad gjorde du? Nej, min mick dog. Jag tackar inte ut fan, jag. Fan, vad fan var det till den? Ja, eller hur? Gick det bra, Peter? Ja, jag försökte överleva. Gick du med toppen, eller? Ja. Jag var nog fritt på tåget. Fick träffa den backen, ja. Vilket attvart det? 14, tror jag. Ja, bra. Snyggt. Skicka mig ner ben nu, jag. Kan man byta nu? Risbergen kan. Jo, det kan. 1:40 kvar. Ja, 40 sekunder kvar. Ja. Det går snart över. Oh, we just look. Aha. Det är kul det. Vad kör du, Johan? Ja. Härligt. Går det bra eller går det som vanligt?
40 sekunder kvar. Då kör vi. När kör man den där? Power up. Det är så ojämnt. Se till när du kör din. Ja. Kör du din också? Ja. Det är ju knappt vägen för alla jävla ångvältar. Jag tryckte ni den? På grusvägen. Nu kommer du upp på gruset direkt, tränger höger. Det kommer att bli en till grus, exakt. Ja. Det är en grus. Alla trycker av sina här. Ja. Alla partökning det blev. Ja. Jag bara gled fram och ner plötsligt så fick jag 420 watt och knappt med. Jävla ivrig alla. Jag kan inte vänta på slutet. För hårt. Gubbar, jag ger ut bra. Lycka till. Tack, tack. Shit. Come on, be strong.
Kom igen sådär. Snabbt vad jag gjort. Mycket bra, brubbar. Det var ju skitbra. Jag försökte utnyttja terrängen. Ja. På krön och cykla lite avvaktare nedför. Vad blir det för tid på den här banan? Ja, men vad har varit det? 18 och någonting tycker jag. Strax under 19. Sen att det inte är en 20 bana. Ja. Bra ställe, jag har 5 sekunder tror jag. Det beror på vem som kör också. Ja, sådär. Vilar du allt och är beredd? Kom, tack ifall de går klart. Ja, jag ser. Ben är trött idag. Ja, men jag har ju Wiklund för spurten. Det är lite taktiskt. Gå inte fram här nu. Nej, slut. Nej, bra. Det är ingen som vill köra riktigt över. Drop out! Fuck. Fortfarande drop out! Nej. Här är fan vad tid. Jag vill också ha droppat allt. Nej, det ligger mig bra där. Ah. Ni får jättegärna förlänga. Nej, kom bort. Tack. Jag vill bara vila, Matt. Hur fan går den här banan sen? Jag går till i den här byn. Nej, man kör runt ett extra varv i städer, ja. Man går den liksom runt. Det är mål sen när vi startade. Jag tror det. Ja. Trea slutar. Ja, Robert. Asik. Vad är det för vatt då? 363. 4,6. Det är ganska bra på den här banan som är mycket ner för oss. Ja. Han som vann, han höll 5,5 i snitt. Stod du det mesta, eller? Ja. Och på stagebike eller? Vad sa du? Kör på stagebike. Ja, nej. Nej. Kicker. Ja. Ja, men i nedförsbackarna att jag ner. Ja.
Hans Rönnan hade 358 på 20 och väger 20 kilo mindre än jag. Det lönar sig på den här banan. Ja, bra ser vi. Titta med team. 10 hela team. Hej då. Gick repet. Nu går vi ut här. Sebbe, håll trycket. Bra. Riper är med bakom, det är bara köra. Fanns djur nu. Det är väldigt gott. Hallå, Chris, kom igen nu, Chris. Bara lugn nu, Sebbe. Här har du nu.
Jag kan lida till dig. Allt som... Ja, det var fel till den här. Låt han gå förbi först. Lägg oss satan för. Sen drar vi igång på din signal. Nej, fan. Fyra kom jag. Jag var för väldig där nu. Det är kalmar. Jag droppar lite grann alltså. Det finns fart. Vad sa du? Jag kan droppa lite grann så finns det fart. Jag kör inte till dig. Du har Mattsson, kom igen. Jämt ut med dig, kom igen. Kom igen nu, kom igen. Ah, fy fan. Du får nog gå med handen där framme öka. Nu går vi kanske. Andra grusbacken var inte att leka med. Nej. Fy fan. Ja, tack mycket. Ja, bra kört. Benen var inte med idag. Grymt kört, killar. Det är här som är jättekvar. Hej då. Springa och springa. Tack alla som kollar. Ha det gött. Tjoho. Man fick ju inte köra ner för spacken. Nej. Det var jävla kul. Det som man är bra på.